Kameraövervakning skapar falsk trygghet. Lövhalka orsakar problem, men lövröjningen dröjer. Göteborgs modeälskare samlas när nytt designarbete släpps. Hej och välkomna till Göteborg nu. En man i 45-årsåldern hittades allvarligt knivskuren i en bil på Andra Långgatan i Göteborg. Detta var under onsdags eftermiddagen. Enligt uppgifter ska mannen ha huggits i ryggen. Polisen rubricerar händelsen som mord alternativt dråpförsök. Göteborgs lokaler vill öka kamerabevakningen på Vårväderstorget för att fler ska känna sig trygga i området. Detta trots att forskning visar att övervakning bara skapar en falsk trygghet. De utredningar som har gjorts i Sverige på senare år, utvärderingar som Brottsförebyggande rådet har gjort på försök på Medborgarplatsen i Stockholm till exempelvis och i Landskrona och så, där visar man inga resultat på våldsbrott. Jag är nog väldigt tveksam till att det kommer ha någon positiv effekt. Sen tror jag inte att det kommer ha en negativ effekt. Alltså kameran i sig kommer ju inte göra att folk begår mer brott, det tror man inte. Biskopsgården är den stadsdel med mest kamerabevakning i hela Göteborg. Ändå vill Göteborgs lokaler ha fler kameror vid Vårväderstorget. Anledningen är att vi vill öka tryggheten och säkerheten för de som går och vistas och bor runt torget och jobbar där. En stor del av ett brottsoffers så att säga, rehabilitering är just att gärningsman kan bli lagförd. Om det kan ske så innebär det då att själva brottsoffret kan känna en viss upprättelse och därmed öka tryggheten. Vad kommer det kosta att utöka kamerabevakningen? Ja, vad kostar det att inte göra det? Vad det inte kostar då, alltså vad kostar det att inte införa det? Det innebär ju då att ökad otrygghet. Man kanske väljer att inte röra sig på torget. Tycker vi är en enorm kostnad. Vad det kostar att införa det har jag faktiskt ingen exakt uppgift om. Förslaget om ökad kamerabevakning har tagits fram efter att polis och stadsdelen har uttalat ett medborgarlöfte om att minska gängrelaterat våld i offentlig miljö. Trots att forskning visar att kamerabevakning inte har någon signifikant effekt på våldsbrott. Enligt Brås övervakningsforskning utförd på Medborgarplatsen och Stureplan i Stockholm under perioden 2013-2014 anmäldes 1188 brott. Av 228 brott där film begärts in i brottsutredningen är det bara 45 av dem där materialet varit användbart. Och i endast 8 fall har materialet haft betydelse för den rättsliga uppklarningen. Jag tror att det är ett dåligt sätt att använda resurser på. Vi har inte tillräckligt mycket, det finns inte forskning idag som visar att det är effektivt i den mån så att det kan försvara de kostnader som det innebär. Det finns andra brottsförebyggande åtgärder som är bättre i så fall, tror jag. I natt fick polisen in ett flertal samtal angående inbrott. Ett av dem skedde i Mölndal. Polisen åkte till platsen och fann 3 personer med en bil i vad som förmodligen var stöldgods. Samtliga greps och är misstänkta för stöld samt försök till stöld. De omskrivna ID-kontrollerna blir kvar trots protester och färre flyktingar. Beslutet om att förlänga ID-kontrollen fattades vid ett extra regeringssammanträde bara ett par dagar innan de skulle upphöra att gälla. Kontrollerna kommer bli kvar i minst 3 månader. Höstens lövfällning har den senaste veckan ställt till med halka runt om i Göteborg. Och Trafikverket upplever att det är Moder Jord som ställt till med lövröjningen. I det här fallet så är det ju naturen som bestämmer när löven hamnar på backen. Så att vi har ju organisationen framme, men vi kan ju inte säga tidpunkten när löven ramlar ner och lägger sig på cykelbanan. Det är det som gör det svårt för oss i vårt arbete just nu. Svårigheten med lövfällningen är att den är oförutsägbar och därför skiljer sig från den vanliga städningen, som till exempel att tömma soptunnor och plocka skräp från gatorna. Och vi hoppas att det är förståelse för det, för att det är ju som sagt, jag är själv cyklist och jag förstår ju att det är inte så roligt att cykla i de här löven. Men så fort vi får en rapport om att det ligger lövhalka på det hela så går det vidare till våra utförare på Park och Natur som går ut med ett fordon. Lövfällningen är inte bara ett problem för Trafikverket. Även göteborgarna har upplevt halkan.
Ja, jag har inte cyklat så mycket den här hösten, så då var det inte så farligt. Men annars tycker jag att det är jättebesvärligt, eftersom det är liksom... Alltså, dels har jag slintat många gånger med cykel, men andra har också slintat. Och det har jag gjort i år flera gånger, att det var kompisar som inte kunde hålla sig på cykeln därför att det plötsligen kom löv i vägen. Ja, väldigt hal. Jag har ju barn, så att vi är ute mycket och vi halkar omkring. Ja. Och idag kom det positiva beskedet att ett samkönat par i Sverige får adoptera. Kalle och Erik Norvald är det första svenska paret som får adoptera från ett annat land än Sverige. Av en lycklig slump ändrade Colombia sina adoptionslagar precis i samband med att paret skickade in sina papper. Detta är ett unikt beslut som kommer efter en nästan 2 år lång adoptionsprocess. Sen tidigt i morse köade hundratals modeälskande göteborgare utanför H&M:s butiker. Anledningen till det är att de idag släppte ett designsamarbete med det franska modehuset Kenzo. Sen klockan sju. Så nästan 2 timmar. Yeah. Varför är man här så tidigt? Men som en rolig grej typ. Det började 2004 när klädjätten H&M samarbetade med designern Karl Lagerfeld och tillsammans gjorde en klädkollektion. Efter det har flera andra kedjor hockat på konceptet med samarbeten och H&M själva är inne på sitt 17:e. I år är det modehuset Kenzo som är med. Trycket är hårt och de mest trogna fansen vet att man måste vara i tid för att få tag i det man vill ha. Jag har faktiskt varit med på varenda en, så nu kan inte jag missa någon. Utan jo, jag har faktiskt varit med på varenda en. Jättekul tycker jag. Det är en liten grej så här. Är det. Hur tidigt var du här i morse? Det vill du inte veta. 6:15. Varför kör man så tidigt? Ja, det brukar vara jättelånga köer här, så att, det är egentligen inte så tidigt. Men idag hade jag lite tur då, eftersom jag var först. Förra årets samarbete med märket Balmain gjorde succé och kläderna sålde slut på ett par minuter. Och detta året verkar inte vara något undantag. En halvtimme efter att butiken har öppnat är människorna borta och kläderna lika så. Bianca är nöjd med sina fynd, men hon är lika glad över de fina påsarna. Det är helt fantastiskt. Det är värt att köa bara för den. Det här var första gången ni var på ett sånt här event. Kommer ni gå på fler nu efter det här? Ja, Bianca har blivit lite av vår förebild. Fotbollsanfallaren Sara Lindén från Göteborgs FC sätter punkt för spelkarriären efter lördagens avslutning mot Piteå i Damallsvenskan. Sara Lindén har spelat i Göteborg FC sedan 2005. Lagom till Alla helgorna blir det urpremiär för nyskriven dödsmässa i Hagakyrkan. Mikael Karlsson har komponerat musiken. Det jag vill komma åt med detta, med musiken, är att den ska gå in här i hjärtat. Mikael Karlsson har sysslat med musik i 10 år och har komponerat mycket under årens lopp. Bland annat musik till gudstjänster och stycken till körer som har använts i tävlingssammanhang. För ett år sedan skrev Mikael ett stycke till Johannebergskyrkan. Då var dirigenten till Haga motettkör där och lyssnade. Samma kväll frågade hon honom om han ville skriva ett requiem till hennes kör. Han tackade givetvis ja. Det är som ett kärlekstema kan man nästan säga. Och det går lite så här. Det var på något sätt omöjligt att inte koppla denna komposition till det som händer då runt om i Europa. Och bara så sent som när jag var på väg hit så fick jag en flash i telefonen om att det var 200-300 som har drunknat på Medelhavet inom ett par fartygsolyckor. Vädret imorgon bjuder på ihållande regn som kan övergå i snö. Temperaturer mellan 0 till 2 plusgrader. Det var allt från oss idag. Tack och på återseende.